Okay, ez kemi fucking bro. Nu blir det en TikTok challenge till grabbarna. TikTok challenge? Ey bro, vad blir för TikTok? Bro, vad ska du göra? Vad gör du mannen? Skojar du med mig eller? Bro, det är tabasco mannen. Det är tabasco mannen. Bro, du ska göra så här. Bro, filma mig. Benji brorsa. Ja bro, vad händer? Zooma inte in i min fucking ansikte. Nej. Snälla bro. Jag lovar. Du lovar, men du gör det ändå. Du gör det nu säkert. Nej! Därför jag backar lite. Men lyssna. Okej, zooma in. Tjena TikTok. Tja. Det här är Drinkfilm-provet. Idag ska jag fucking dricka. Hela jävla tabaskon. Tabaskon. Kolla. Det är lite extra skorpion. Ja, jag kommer dö. Fett stark. Jag kommer dö. Snö, vi kommer dö. Hur rör du ditt ansikte? Kom på. Hur mår du? Han börjar dansa. Bror, han heter bror. Hur mår du? Var du starkt? Gör det ont? Benji, jag vet vad du vill ha. Ja. Här. Benji, drick mjölk. Det är ju det. Jag måste gå och läsa på den där tabaskon alltså. Vad fan, jag bara för jävla tabasco. Vart är tabaskon? Skorpionsås. Bror, det här är seriously hot. Nej. Nu är det slut på dokumentären. Barn, drick inte tabasco. Ta vanligt, filma vanligt. Bro, filma vanligt nu. Okej, jag ska ta kameran. Lyssna, gör aldrig fucking tabasco. Mannen, testa aldrig den här skiten här. Testa aldrig den shotten. Shotta aldrig den här skiten här. Bro, man blir helt fucking knullad. Bro, min tunga, jag känner inte ens min fucking tunga. Förstår du? Ja. Det är så fucking ont. Jag har springit runt som en fucking apa här. Jag har försökt. Nu är det ont igen. Abo. Vad har du mer att säga? Det här
kommer du bli känd på det. Det är så jävla ont.